Ljuset. Ligg på rygg på mattan med benen ihop och armarna ut efter sidorna. Handflatorna ska ligga mot golvet. Böj knäna mot bröstet och börja långsamt gunga dem över huvudet. Sträck benen och stöd ryggen med händerna. Sträck benen rakt uppåt så att kroppsvikten blir jämnt fördelad på armbågarna, axlarna och nacken. Bli kvar i denna ställning en stund. När du går tillbaka till utgångspositionen, böj då knäna i riktning mot pannan. Lägg händerna i golvet och rulla långsamt ur ställningen kota för kota.